Alright, då är vi på Elite Gym, jag och Herman, Big Herm. Vi brukade träna jättemycket tillsammans back in the days, eller vi snackade typ 2 år sedan, eller hur? Ja. Så det var good times, och nu är vi återförenade om man säger så. Precis. Så nu kör vi, och det är pull day på schemat. Och vi är såklart på Elite Gym, vi körde mycket på gamla Växjö Gym hette det ju. Det var så, tidigare. Ja, det var tidigare det. Så nu ska vi in och destroy ett pass, som du brukar säga, destroy, eller? Ja, körde du igen det nu? Ja. Ja, det är där jag har fått ifrån liksom. Mycket begrepp. Så nu ska vi i alla fall in och visa vad skåpet ska stå och sätta standard liksom. Så vad säger du här, man? Är du redo? Det här blir något att minnas. Nu kör vi. Pretend I have a wet towel. I want every drop out of that towel. I won't give up. I won't give it up until I get every single drop out of the towel in terms of my training a muscle, a given muscle. Thank you.
Easy weight. Såja. Bra. Bra. Easy. Kom igen. Bra. En till. Ja, en till. En till, det finns. Ja! Right, hur känns det nu? Yeah, man är fakta. Fakta. Yeah. Yeah. Det är skitbra. Skitbra. Yeah, nu är min fyra då som är en lattrod helt enkelt, så vi kör i kabel för det makes mest sense tycker jag i alla fall för den här övningen. Så nu ska vi destroy den här och visa hur man bygger lats. Mm.
Fy fan. Question. Are you truly doing whatever it takes to reach your goals? Now, I'm going to talk about bodybuilding, but this goes for anything in life. Are you truly doing whatever it takes? Now, whatever it takes, obviously everyone has a different version of what that entails. Ja. En till. Fy fan. Då har vi kört 5 övningar. Alla ryggövningar klara som ni har sett. Så nu är det baksida axlar. Kör vi ett crossdrag, ni ska få se alldeles strax. Och sen efter det är det biceps kvar, så det är typiskt pullpass. Gått skitbra och det är så jävla kul med en liten reunion och sådär. Så får ni se lite eftersnack sen när vi tycker till och bara snackar lite efteråt. Men det är i alla fall så långt vi har kommit nu. Och ja, om ni inte redan gjort det, lägg en subscribe, gilla videon och kommentera någonting. Vi säger så. Ja, du hänger här man. I luften. Yeah, annars dör man ju för fan. Easy. Easy var det nog inte. Så det säger så det är. Oh.
Vad är det här för något? Det är jobbet som grillar kyckling. Så det är det och en banan du kör? Sen lite nötter med. Lite nötter. Så du kör inga, du kör inte mycket korpsast av post? Nej, det blir väl... Det blir sen. Ja, vad kan du ha? 20 gram i den här från frukt. Så det är ju det bästa. Det är alltid något. Sen är det väl typ några enstaka gram i kyckling. Det är det säkert. Inget. Kommer jag typ såhär 105 gram kvar. Man är lite avundsjuk ändå. Det är det. Men... Jag kommer ju från en diet. Du är ju en diet. För er som inte vet det, vi har basically tränat den större delen av... Alltså såhär... Eller hur ska man säga, hur länge var det vi tränade tillsammans? Var det inte typ såhär hela 2019? Nej, inte hela. Nej, det var nog fan länge. 2018, 2019 till typ 2021. Så det är 2-3 år liksom. Det började ju rätt dåligt om man tänker jämför med hur vi slutade. Det var ju lite skillnad i träningsform kanske. Ja, precis. Exakt. Det var ju till punkt och pricka med att räkna set och reps. Ja, det blev ju det sen. Men i början var det ju inte så. Nej. När vi körde på City då, du vet. Då var det 5x20 typ. Ja, alltså... Jaga pump. Det var nog nice. Alltså, det hade nog sitt sätt. Alltså, så här. Vi växte ju liksom. Ja, jo. Och det hade kul. Men fy fan alltså. Ja. Ja, det är bättre nu är det. Man hade ju inte kunnat gå tillbaka till det liksom. Yeah. Det var ju också på den tiden när vi körde, i alla fall, kommer när vi körde bänkpress och progressade? Så här. Då skulle vi köra tung femma liksom så här. All out liksom. Men det gick ingen skadades. Vi skadade oss aldrig heller. Nej. Det var allt var genom under kontroll liksom. Men det är sjukt, det är ändå länge sen. Ja, men det var typ... Ni som bor i Kalmar, det var den Malka som var bra. Alltså typ så. Alltså så här, de skötte om allt. Jag vet inte, jag har inte hört så mycket bra om det på senaste. Jag kanske har fel, men det känns som att de tar och fixar bara nya gym till. Och that's it. Eller? De gillar inte byggare. Nej. Men var det inte så här när de fixade det nya i källaren där, så frågade de oss som är bara, men ni håller på med lite byggning så här. Är det bra det här typ? Och då sa vi, ja, så här, då var det helt okej liksom. Men sen har de inte frågat sen dess. Men de gjorde ju aldrig det för mig liksom. Jag här i alla fall. Jag käkar flingo. Skulle ni frågat mig för typ 4 veckor sedan så hade jag ingenting med en shake nu. Så det är ganska fort till 60 gram. Eller vi började först med 60-70 gram flingo. Så gick det ganska fort till 100 och nu är det 120 liksom. Så här 100. Åh jävlar. Bara för att man snackar. Så nu är det 105 gram liksom. Nej fy fan. Yeah. Det är hur mycket isolat? Det är bara 35 gram. Så det är liksom ganska lågt. Det är samma sak med E-pre, alltså det är typ bara 40 gram. Så det ligger nog relativt lågt med proteinet. Ja, lågt och lågt alltså. Vi kommer att sätta dem bara i Tina Day vid det här laget och då är det typ så här 280-290 gram. Jag har det på datorn men så skriver jag upp på skärmen. Fast det är inte den här videon.
Och för övrigt kommer jag slänga in där i What I Eat In A Day. Så basically måltid 4 idag så är det flingor, 120 gram flingor, 35 gram isolat och that's it, kör vi post-workout. Yeah. Push om 6 veckor när jag är färdig med dieten också. Ja, han ser redan större ut nu som då, jag sett i videon, men då jävlar, då blir det... Då blir det posering också, tänker jag efter. Ja, då blir det fan posering alltså. De har ju ett poseringsrum här liksom. Det har de säkert sett mig vara i några gånger, men då ska det användas. Då blir det... Blir det runda 2. Blir det carb load up inför ja, liksom det måste också. Jag nog göra. 80 gram räcker nog inte som idag, men... Då får det nog bli dagen innan till och med. Ja, precis. Så här som att det är peak week liksom. Så ja, att det ska får det väl bli sen. Då kanske. Så det blir skitbra. Ja. Så hoppas jag. Så, ja, vi ser ju så här. Tack för att ni tittat. Hoppas ni diggade det. Och så är det bara lägga en tumme upp och subscriba. Och så får ni även följa Herman liksom. Han kommer på TikTok i så fall. Han kommer i beskrivningen kanske. Ja, det är exakt. Kanske. Nej, men det löser vi. Så ha det så jävla bra nu. Tack för att ni tittat.